Sen försöker vi titta på vad kostar viltolyckorna egentligen. Vi valde här att bedöma kostnadssidan på samma sätt som Vägverket uppskattade kostnader för övriga vägtrafikolyckor. Och det baserar de på personskadefrekvensen, eller fördelning av bland de här personskadekategorierna. För det är de dödliga personskadorna som kostar mest. Olycksvärderingen där ligger på ungefär 24 miljoner kronor. En olycka. En döds, alltså ett människoliv värderas med 24 miljoner. Och så har vi lite lägre priser för svåra, lätta personskador och egendomsskador. Om ni bara tittar lite snabbt på de här siffrorna så ser ni att det är personskadorna, framförallt hos älg, som överväger i kostnaderna, som de skapar kostnadsbilden. Här har vi medelkostnaden per år som orsakat av olyckstillfällen i medeltal under 2003 till 2010. Så tillämpar vi korrektionsfaktorn som är korrigerad för det här bortfallet. Alltså vi har vi uppskattar ett totalt mörkertal på 33%. Och då får vi fram en kostnad för älgolyckor per år som ligger omkring 800 miljoner kronor. För rådjur så ser bilden lite annorlunda ut, för där är det egendomsskador som överväger. Vi har ungefär 30 000 egendomsskador, bara några hundra här, som leder till personskador. Och såklart, då är egendomsskadorna det som kostar mest pengar. Och därmed blir uppskattningen av kostnader för plåtskador väsentlig. Det är också rådjursolyckorna som kostar mest. Det är inte älgolyckorna som kostar mest samhället, utan det är rådjursolyckorna som kostar mera pengar. Och det är väl ändå en ganska försiktig uppskattning att vi säger att den årliga viltolyckskostnaden som bara involverar rådjur och älg ligger på ungefär 1,8 miljarder kronor. Värdesförlusterna är inte så jättehöga. Det är en tabell från ett examensarbete. Ni behöver inte titta på alla de här siffrorna, det är lite förvirrande tyvärr. Men om vi tittar på, vi räknar på antalet olyckor, vi har jaktvärdet, eftersökskostnad, så summerar vi det för alla olyckor som har inträffat. Och räknar upp det till 2010 års prisnivå och får fram de här siffrorna. Så utan mörkertal så ligger vi på ungefär 120 miljoner kronor i jaktvärdesförluster. Med mörkertal förmodligen på 180, alltså mellan 100 och 200 miljoner kronor i jaktvärdesförluster. Så inte så jättemycket dock. Och då har vi även hjort och vildsvin med räknat. Men så har vi andra kostnader som inte finns med i den kalkylen. En annan intressant jämförelse är att om vi ser hur många olyckor inträffar per kilometer väg jämfört med per kilometer järnväg. Och under perioden 2003 till 2010 så får vi i medeltal de här siffrorna. Vi har ungefär 8 älgolyckor per 100 kilometer järnväg. Jämfört med 5 älgolyckor per 100 kilometer stadsväg. Alltså nästan dubbelt så många. Med rådjursolyckorna så är det precis tvärtom. Jag kan inte förklara den skillnaden, jag vet inte varför det är så. Men det är en intressant observation. Och sen ligger det kanske nära till hands att man tänker sig ut. Hur stor är olycksrisken då? Det är bara en liten parentes här, men det är ändå viktigt att komma ihåg att trots att vi sitter här och pratar om viltolyckor så är risken för den enskilde bilföraren i Sverige att kollidera med en älg eller ett rådjur
dock relativt liten. Det är alltså inte en stor risk. Det är inte en risk som alla är medvetna om. Den finns ju självklart. Men i genomsnitt så borde vi alltså köra bil i 500 år för att rent statistiskt ha kört på en älg. Och 100 år för att köra på ett rådjur. Det låter lite, men det betyder samtidigt att vi alla känner till i vår bekantskapskrets åtminstone en eller två personer som har kolliderat med viltolyckor. Men även om vi inte själva har drabbats. Det understryker att vi måste informera, vi måste förklara risken för viltolyckorna bättre till allmänheten. För de har svårt att uppfatta det. De upplever det inte själva. De hör det bara. Ett sätt att göra det är ju att man tittar på fördelningen av viltolyckor. Och då har vi nu under vintern arbetat med påkörningar på järnväg och för första gången kunnat ta fram en karta som visar fördelningen av djurpåkörningar, älg och rådjur på järnvägar under tiden 2001-2009. Och det ni ser här är alltså frekvensen av älgpåkörningar. Tydliga hotspots ser man här. Ackumulationer av älgpåkörningar. Och givetvis ganska annorlunda på rådjurssidan. Jämför det med vägsidan. Här har vi tyvärr en annan tidsperiod, det är 90-talet. Och här ser vi hotspotsen för älgolyckor och för rådjursolyckor. Det är beräknat på ett litet annat sätt. De här blå punkterna utgör 5% av hela olycksmaterialet. Alltså de 5% där olyckspositionen ligger närmast till varandra. Och här samman med de här mörka röda prickarna. Vad säger det oss? Det säger att vi har tydliga ackumulationer av viltolyckor. Vi har tydliga hotspots. De är inte jämnfördelade över landet. Bara som en liten parentes, om vi tittar på fördelningen av viltstängsel och jämför det med de här hotspotsen, då ser ni att det inte riktigt stämmer överens. Och nu är det i den här bilden så att viltstängslet som vi ser här, det är till stor del byggt under senare 90-tal och 2000-talet. Så vi borde ha en större överensstämmelse. Det var älgar, det är rådjur. Och om ni anstränger era ögon lite, så ser ni att de här hotspotsen för rådjur och älgar ibland ligger i samma område. Men ibland ligger de helt avskilda. Så ibland kan vi åtgärda rådjursolyckor och älgolyckor samtidigt. När vi vidtar åtgärder, till exempel här. Men ibland kan vi bara åtgärda olyckor med en art. Samtidigt får vi inte glömma bort att olyckorna inträffar i princip var som helst. Det här är olycksstatistiken under 90-talet, alla rådjursolyckor som fanns i Vägverkets register. Och det är älgolyckorna. Så vi behöver inte rita upp vägnätet, vi behöver bara titta på olycksförekomsten så har vi vägnätet framför oss. Trots allt, kunskap om de här hotspotsen är viktig. Och jag återkommer alldeles strax till det. De här GIS-data som fanns fram till 99, de var väldigt värdefulla för de kan vi använda för att räkna ut sannolikhet och risker för kollisioner. Och det gjorde jag i min avhandling för ett antal år sedan. Och kunde se att risken för viltolyckor, den berodde för älgolyckor. Den hängde ihop ganska mycket med ett antal faktorer. Nu syns det väldigt svårt här. Här står trafikvolym, det var en faktor som påverkar risken. Här står hastighet,
Och här står stängsling. Och det är olika hastighetsklasser. Det som jag fick fram väldigt tydligt var att en sänkt hastighet ger en betydligt lägre olycksrisk. Sänker vi hastigheten från 90 till 70 så minskar vi olycksrisken från 0,8 till eller 0,6 eller så. Det är älgolyckor per mil och år. Hastighetssänkningen är betydligt mer effektiv än stängsling. Och något annat som är intressant är att trafikvolymen inte leder till automatiskt en ökning i olyckstillbuden, utan det finns ett maximumvärde här. Runt 3, 4, 5 tusen fordon per årsmedeldygn. Vilket man kan tolka som att de riktigt stora vägarna, där är det så mycket trafik att älgarna inte vågar sig ut på vägarna. De blir skrämda. Man kan, alltså det här var ju parametrar som var direkt knutna till väg och vägtrafik, men det finns andra miljövariabler som inte visas här nu. Som till exempel täthet av älg, som har en viss effekt, men inte så jättemycket. Avstånd till skog, om vi går härifrån och dit, har en viss betydelse. Men återigen, hastigheten är den med avstånd viktigaste faktorn. Vi kan alltså ganska, och de här modellerna gav en ganska god förklaringsgrad. Trots att det var ganska enkla parametrar så kunde de identifiera risken för älgolyckor eller platser där älgolyckorna inträffade med ungefär 80% sannolikhet. En stark prediktion.